Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom vad betyder PPM. Om du vill hänga med så är jag i sidan 132 i boken Matematik M1A. PPM. Jag ska börja igen med procent. Procent. På grund av cent där, det är ju hundradel. Promille är på grund av mille där, det betyder tusendel. Och ppm, det är ju engelsk förkortning för parts per million, heter den. Så här det är parts per, aha, vad händer nu? Parts per miljon. Och det är engelsk. Så det betyder på svenska är miljondel. Så istället att vi har hundradel eller tusendel, då har miljondel när vi pratar om ppm. Och det finns ingen förkortning för, ingen tecken, inget annat tecken. Procent har vi tecken så. Promille har vi så, men ppm, vi måste använda ppm, parts per million. Och jag tänker inte ge något exempel nu, därför att det är exakt samma sätt att räkna med ppm som du räknade med procent och promille. Det bara är den att du ska multiplicera med en miljon nu eller dividera med en miljon. Okej, okay. Inte hundra, inte tusen, men nu är det en miljon du ska göra. Och sen, det finns exempel i boken. Det är inte mycket att du ska göra i boken heller. Så du har bara 5105 till 5108. Det är inte så mycket. Och det är ju det sista, så jag vill att du ska göra det själv. Och sen du ska se till sammanfattning nu då, 134. Och sen vi har blandade uppgifter som är i sidan 135 till 139. Det är ganska många sidor som du ska lösa. Och sen vi har också test 5 i sidan 140 till 141. Jag brukar ge prov på den här nu, kapitel, nej, jo, kapitel 4 och 5 tror jag brukar jag ge prov. Så ja. Det finns ju test så att du kan titta om du har gjort eller du kommer ihåg vad du har gjort. Om det står där utan miniräknare så gör inte det. Gör inte med miniräknare. Så att du lär dig också att göra huvudräkning. Och då är du klart med kapitel 5. Då har du 6, 7, 8, 9, 4 kapitel kvar till innan du är klar med kursen. Så det är ganska många kapitel här faktiskt. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!